Vi är inringda på ett eftersök i grannkommunen. Det är en varm dag i augusti. Vinden är påtaglig. Bilisten som körde på rådjuret har markerat olycksplatsen med en plastpåse på cykel- och gångbanan. Här kan ni just se när jag plockar upp plastpåsen som markerar olycksplatsen. Medan jag plockar upp plastpåsen får Hector upp spåret efter rådjuret. Här har vi en tydlig markering. Utan Hector hade detta spår varit omöjligt att hitta. Hundens nos är ett oersättligt verktyg i dessa uppdrag. Om man tittar noga i sanden i diket kan man se var rådjuret har tagit sig över. Och med hjälp av sitt fantastiska luktsinne följer Hector efter i samma spår. Hector vet vad det är frågan om. Jag hänger av bössan från axeln och gör mig redo. Det känns som att rådjuret skulle kunna ligga i det höga gräset här bland tallarna. Hector cirklar lite innan han tar sig förbi partiet med tallarna. Linan lyckas strassla in sig i någon gren så att jag får stanna upp och rädda ut det innan vi kan gå vidare. När man spårar med hund är det klart en fördel om man har ett stanna-kommando. Så att när linan trasslar så ska man kunna be hunden stanna. Sen lugnt och sansat kunna släppa linan och ta upp den igen utan att riskera att hunden sticker iväg i spåret. Hector markerar blod. Jag sätter mig ner för att undersöka det. Och en varm dag som denna så har blodet redan hunnit torka. Så att, det är bara bekräftat att det är blod på marken. Hade inte blodet hunnit torka så har rådjuret förmodligen passerat den plats ganska nyligen. Hur som helst är det alltid bra att uppmärksamma blod ifall att man går av spåret och behöver komma tillbaks, så har man en referenspunkt att återgå till. Hector är väldigt het på spåret och han kryssar fram över spåret. Med att kryssa över spåret betyder att han håller inte nosen i spåret hela tiden, utan han zigzackar fram och tillbaka och går framåt när han känner att han har spåret under nosen. Så här jobbar han främst när det är färska spår och det är mycket vittring i luften. Så här års är oftast dikerna torra, vilket gör det lättare att ta sig över. Översvämmade diken är nästan värst. Då kan man behöva gå en lång omväg för att komma över till andra sidan. Här antar jag att Hector har tappat spåret. Han ser inte så fokuserad ut och cirklar här innan han går helt åt andra hållet. Det här eftersöket är ett eftersök när det är som bäst. Solen skiner, fåglarna kvittrar, terrängen är tacksam att röra sig i, och till slut finner vi det trafikskadade djuret och vi får avsluta dess lidande. Det här kan jämföras med snöstorm. Markeringen för olycksplatsen kommer flygandes när du stiger ur bilen. Spåren efter djuren har täckts för av snön som faller. Detta försämrar vittringen från spåret och Hectors möjlighet att hitta olycksplatsen. Snövallar och hårt trafikerade vägar gör vistelsen i trafiken livsfarlig. Trots snöfall möter det rådjursspår efter rådjursspår. Batteriet i pannlampan tar slut och det enda du har kvar är ett enda mörker och en lång väg tillbaka till bilen. Utan dessa dagar med motgångar lär du dig inte uppskatta dagar som den här, när du obehindrat kan ta dig fram i en välskött skog. Jag vill passa på att
varna för otäcka scener i slutet av det här eftersöket. Det går bra att titta tills att vi skrämmer upp bocken. Därefter följer några sekunder som kan uppfattas stötande för den känsliga tittaren. Att just detta eftersök hamnade på film gläder mig lite extra. För det är vid två tillfällen som vi passerar rådjuret som ligger och trycker i gräset. Hade jag inte filmat eftersöket hade jag inte kunnat se ifall att djuret har varit på platsen när vi passerar den första gången. Eller om den har skrämts dit under vårt eftersök. Vi kommer in i en övergiven trädgård med ett tillhörande hus. Det är lite speciellt att se trädgården som den är. Och man kan bara fantisera om vilket liv det har varit för x antal år sedan. När någon bodde i huset och skötte om trädgården. Det är på den här platsen som bocken ligger och trycker i gräset. Men vittringen är förmodligen spridd över platsen så Hector har svårt att hitta spåret på marken. Och bocken spälls kamouflerar sig för bra för att jag ska upptäcka den. Det är i regel så att rådjuren är så svåra att se att om de inte står upp eller springer iväg så uppfattar du dem inte. Sakteligen får jag en känsla av att Hector har tappat spåret. Jag följer ändå efter för att säkerställa att så är fallet. Vad orsaken är till att Hector har tappat spåret kan jag bara spekulera i. Kanske är det så att när vittringen blir för stark för Hector så är han van att rådjurarna ofta springer iväg och att han istället går på synintryck istället för spårvittring. Här bestämmer jag att vi går tillbaka till den plats där Hector markerade blod tidigare på spåret. Då var vi tillbaka. Nu börjar vi om. På det här sättet får Hector en chans till att göra rätt för sig. För att ni inte ska behöva se spåret en gång till spolar vi fram till vi börjar närma oss rådjuret. Vi är nu ungefär på samma plats där jag upplevde att Hector tappade spåret innan vi gick tillbaka och började om. Nu däremot känns han tryggare och mer fokuserad. Min känsla är att det trafikskadade djuret måste vara någonstans här i närheten. Samtidigt som det finns en viss uppgivenhetskänsla i att jag inte ser något djur och vi är tillbaka på den plats där vi just var. Hector däremot, han vet. Han går rakt på bocken som ligger i gräset bara några meter framför oss. Jag stoppar honom. Jag kan nu konstatera att vi passerade bocken med bara några meter när vi var här förra gången. Bocken har ett brutet framben och ligger därför kvar i skydd av gräset i hopp om att vi inte ska se den. Jag binder fast Hector med en tall. Oturligt nog så trasslar lite med linan och jag får inte till knuten ordentligt. Men tanken är att det här inte ska bli en utdragen process och därför får knuten vara lite slarvig. Detta kommer jag få äta upp precis innan jag når bocken. Om det är möjligt undviker jag att avlossa ett skott då det innebär en onödig risk. Hade det kanske varit vettigare att göra det i det här fallet innan Hector kom dit, det låter jag vara osagt. Nu blev det som det blev. Hector fick tur nog stopp på bocken bara några meter bort. I denna närkamp får Hector utstå flera sparkar mot huvudet innan jag kommer fram och får avsluta bockens lidande. Tack för att ni har tittat.